Johan Tellinvall, Expressens hovreporter. Det har kommit lite ovanliga bilder på prinsessan Madeleine och Chris. Berätta. Ja, det är bilder som är tagna på Manhattan här när de är ute på en av sina dagliga barnvagnspromenader med sin trendiga barnvagn Bugaboo med prinsessan Leonore i. Och det är ju så då att Madeleine och Chris, när de blir föräldrar den 20 februari, har ju konsekvent valt att ta en promenad varje dag. Och det är ju väldigt mycket fotograf på Manhattan och de vet ju att de är påpassade hela tiden. Och de verkar vara helt, ja, att de finner sig rätta och att det är inga problem. Men det Madeleine gjorde nu här på den senaste barnvagnspromenaden är faktiskt henne väldigt ovanligt. Det är att hon öppet visa känslor, alltså ett slags ömhetsbevis för Chris O'Neill. Mitt på gatan där så stannade hon upp och inför alla fotograferna så började hon liksom klappa Chris O'Neill på kinden och verkligen visade alla att hur mycket han betyder för henne. Och det är ju faktiskt ett framsteg för henne att göra detta i ett offentligt rum, för att hon har ju varit väldigt sparsmakad med detta tidigare och är en person som inte vill visa sina känslor i ett publikt rum som det kan bli så här med fotograf och så vidare. Så det är väldigt ovanligt henne och kul att se. Och kul att se att de verkligen är så harmoniska som föräldrar nu när de är ute på Manhattan och går med lilla Leonore, den lilla prinsessan, som vi hoppas snart kommer hem till Sverige. Hur tolkar du den här kärleksbetygelsen, om man får säga det så? Nej, att de har ju kommit varandra ännu närmare, om man nu kan göra det. Men det är väl så att när man får barn, det är ju ytterligare ett bevis på att man har någonting mer gemensamt. Och det är väl det sista, alltså verkligen det ultimata att visa efter det här bröllopet och så vidare. Och Chris O'Neill är ju otroligt viktig för prinsessa Madeleine och är ju en person som betyder väldigt mycket för henne och resten av kungafamiljen. Och han har ju på väldigt kort tid kommit hela familjen väldigt nära, och kungen och drottningen var ju bland de första på plats efter att prinsessan Leonore hade fötts i New York för att se sitt lilla barnbarn. Och även Chris mor, Eva O'Neill, var ju på plats. Så det här är en sammansvetsad familj som snart kommer hem till Sverige. Vad jag har förstått det som, så kan det bli så tidigt som kungens födelsedag, valborgsmässoafton den 30 april, eller i maj när det blir dags för ett dop i Slottkyrkan i Stockholm. Det kan också bli så att man väljer att göra en kombination, att man gör nationaldagsfirandet den 6 juni och i samband med detta, kanske några dagar före eller några dagar efter, så har man dopet i Slottkyrkan och Leonore. Det är helt klart att det blir ett dop i Slottkyrkan, att de flyger hem för det, och då kommer alla vänner bjudas in, och det kommer bjudas in riksdag och regering och även andra kungligheter. Och vi får väl se här vilka som blir gudföräldrar och så vidare, så det är lite kul att se fram emot, verkligen.